Så har vi då kommit till de klassiska dubbelväggiga fjälltälten. De för vinterbruk har jag redan varit inne på. De har en överkapacitet för sommaren och särskilt för skogen som gör dem onödigt tunga. Ventilationen blir ofta både tung och dåligt fungerande. Men glädjande nog så finns det idag ett ökande antal dubbelväggiga fjälltält som är konstruerade för barmarksbruk. Och därmed så hjälper tillverkarna oss som måste konka på det hela att spara en hel del vikt. Det finns idag till och med dubbelväggiga tält som är lika lätta eller lättare än en hel del av de enkelväggiga tarp-tält som jag redan har pratat om. Nu gillar jag visserligen lätta prylar, men jag är ändå lite tveksam till de här allra lättaste dubbelväggiga tälten. Främsta orsaken är att vävarna med nödvändighet blir väldigt tunna och lätta. Dessutom, för att spara vikt, så blir ventilationslösningarna ofta dåligt fungerande eller kanske till och med obefintliga. Jag har väldigt svårt att se att de här lättaste dubbelväggiga tälten har några fördelar framför motsvarande enkelväggiga tarptält i samma viktklass. Och med samma viktklass menar jag då tält som väger mellan 500 och 1000 gram per person. En annan faktor som man bör ha i åtanke när man väljer bland alla de dubbelväggiga tält som finns på marknaden, det är skillnaden mellan det jag kallar för den amerikanska och den skandinaviska tältmodellen. Den skandinaviska modellen var något som företaget Hilleberg gick i bräschen för när de grundades för ett antal decennier sedan. Det innebär att innertältet och yttertältet reses samtidigt. De sitter ihop. Vilket är väldigt lämpligt när man slår upp sitt tält i vårt ibland regniga väder. Den amerikanska modellen, å andra sidan, har sina rötter i ett torrare inlandsklimat. Där reser man först innertältet och sedan draperar man det vattentäta yttertältet ovanpå detta. Det här är en mindre lyckad lösning om man slår upp sitt tält i samband med att det regnar och ruskar ordentligt. Därför att då hinner innertältet och golvet som man ska sova på under natten att bli blött innan man får dit den fladdrande yttertältsduken. En annan sak som också tål att tänka på när det gäller skillnaden mellan amerikanska och skandinaviska tältmodeller, det är konstruktionen och förhållandet mellan ytter- och innertält. Skandinaviska modellen på tält är ofta konstruerade på ett sådant sätt att när man öppnar yttertältsdörren så har man en absid innanför. Och eventuellt fallande regn riskerar inte att falla på innertältet eftersom innertältet har en lodrät vägg och inte sticker ut i absiden. Amerikanska tält är ofta konstruerade så att när man öppnar yttertältet så riskerar fallande regn att komma på delar av innertältet och golvet som man ska sova på. Så för skandinaviska regniga förhållanden så är det definitivt så att jag använder och föredrar den skandinaviska modellen. Den amerikanska modellen på tält har sina fördelar i torra, varma klimat där det mindre ofta regnar. En stor fördel om det inte regnar, det är att man kan slå upp innertältet som ofta mest består av myggnät separat och ligga och sova under det och kunna titta på stjärnorna och ändå vara helt insektsskyddad.